Henrik på Skistart här. Jag tänkte presentera de klassiska nyheterna för den här säsongen och några klippmodeller som vi har att erbjuda till säsongen. Vi börjar med Salomon. Den smyg kom igång egentligen förra året. Lite runt omkring den. Jag tycker att Salomon som skidmärke har tagit jättestora steg när det gäller deras modellprogram och få fram riktigt, riktigt bra material. Jag fick en skida av den här S-labben förra året som jag körde själv hela säsongen på. Just för att få en känsla för materialet. Så jag gillar riktigt det de har kommit fram med. Helt annan känsla i skidorna nu mot om man tänker för 3-4 år sedan. Vi kommer se mycket vinster i världscup på de här skidorna. När det gäller Salomon också så vi kommer ju åt de bästa skidorna. Vi plockar ju på samma ställen skidorna där man plockar ut till toppåkarna. Så vi är på samma ställen och plockar skidorna så att säga i fabriken. Och det är viktigt att veta. Här är vi får top of the line hela tiden. Salomon S-Lab. Se, den är förstärkt upp hit hela vägen med en karbon. Vilket gör att den har bra bärighet. Men kommer du fram på skidan och vill sätta ett bra fäste så kollapsar den fint och snyggt så att du får ett bra fäste ganska distinkt också. Vilket jag gillar framförallt. Bra teknologi tycker jag för den klassiska åkningen. Kommer det tre modeller. Jag har visat två här. En universal som kallas yellow och en cold, en blå. Och en white base. Det är ju red-modellen då. Den här ser du ju ofta. Om det är riktigt blött ute så går ju de här som riktiga spjut. Jag kommer följa upp med att visa skillnaderna mellan de här modellerna i vår YouTube-kanal där jag gör våra skidanalyser. Så ni kommer se skillnaderna mellan olika typer av modeller. Hur de ser ut i verkligheten när vi analyserar dem. Det var S-labben. Matsus kommer den här säsongen. Det var väl lansering för typ 4 veckor sedan. Jag kunde förbeställa den här hos oss hela våren. Från i våras. Kommer i två modeller. En wet och en cold. 3.0 är en helt annan geometri mot föregångarna. En helt annan spannkonstruktion. Man har gått ifrån lite grann det här. Du kan smyga i fästet till ett mer distinkt fäste. Likna mer tycker jag. Salomon, Atomic typ av fäste. Att du har en ganska fyrkantig fästzon. Du ligger av väldigt bra spannhöjder i den och du har väldigt bra bärighet. Och sen när du väl vill få fäste då kollapsar i mångt och mycket hela spannkonstruktionen direkt. Du får ett distinkt fäste. Jag gillar de här. Jag var testare de här också i våras. Då var de helt vita för det var testserier. Men här kommer vi se mycket också tror jag, på världscupnivån. Bara de får rätt åkare på skidorna. För det är riktigt bra grejer. Man har också gjort en litet nytänk. Jag gillar nytänk. Jag gillar att det ska vara nyhet när det är en ny skida. Kolvmodellen har man tagit bort styrspåret. Från bakre delen och framåt. Fördelen som jag ser det. Att i spanndelen. Så får du mera area att valla på. Vilket är bra. Framförallt när det gäller då. När man kör burkvallning. Då kan du korta av den istället. Så får och ändå få ett tillräckligt bra fäste. Och fram har du då inte heller några styrspår. Vilket du får mera tryckzon att jobba på. Och tryckzoner är någonting vi kommer att återkomma mycket, mycket mer till framöver. För tryckzonerna är så avgörande för skidans egenskaper när det gäller fart. Mer traditionellt på vettskidan. Att du har den behövs mer för den dränerande delen kan man säga. Det är att det är blötare för den går bäst i. Madsus Red.0 har också tagit bort allt flor i belagen på 3.0. För att vi kommer att gå mot en florfri värld i skidindustrin, vilket är bra.
lite om Madsus 3.0. Den här är ingen nyhet för den här säsongen, men är en härlig skida som jag vill prata lite grann om, främst att det finns två olika modeller. Och det är egentligen två spannkonstruktioner. Den ena heter 902 och den andra heter 812. 902an, den är ju mer en skida som avsett för lite våtare karaktär, -2 och varmare om man åker långlopp. Den funkar också bra i kallare fören, tycker jag, om man åker på lite tuffare elljusspår, den typen av bana, för att du har ett spannet kollapsar väldigt fint på den här också, så att det är mycket lättare att få fäste på den här än 812an. 812an är en mer allround skida och det är ju den spannkonstruktionen man kommer ifrån egentligen i mångt och mycket när det gäller Fischer. Så det här är ju Fischer Speedmax, finns i 902, 812. Kontakta kundtjänst om ni har några funderingar. Kolla YouTube-kanalen. Jag har ju redan gjort skidanalys på 812 902. Så ni ser skillnaden där. Två kanske lite best buy för den här säsongen. Fjolårets Redline 2.0 har vi köpt in. Både cold och barnmodellen. Så den här kan du få tag på till ett riktigt trevligt pris. Den här, det är ju en vinnarskida. Man vinner ju lopp på de här skidorna idag. Så det är top of the line. Bra skidor. Tänker man, ska jag ha en wet eller ska jag ha en cold? Jag gillar colden kanske bäst, men det är för att jag bor norr om Dalälven. Där har vi ofta mer kallsnö att jobba i. Men bor man lite längre söderut, då kan en plusmodell vara kanske det bättre för just de förhållanden att ha. En annan best buy. Redster Carbon. Kommer med SDS-teknologi som är jättebra. Det är den som är grunden till framgångarna på Skintech-modellerna från Atomic, i SDS-teknologin, för att den håller uppe spannet på ett jäkligt bra sätt. Det är också en vinnarskida. Har kört den en hel del på tester. Håller uppe bra, flyter bra i snön. Ja, riktigt bra material. Jag tycker Atomic är på väg tillbaks på tävlingssidan dit man var för 12-13 år sedan kanske. Då hade man riktigt bra sortiment. Man är på väg dit. Det här är egentligen en riktigt, riktigt bra tävlingsskida. Ja, det var allt om de klassiska skidorna. Tack!